10 år. Ja, så lång tid har hunnit gå sen skandalsåpan Baren gjorde entré i TV-rutan. Dokusåpan där utvalda deltagare festade, hånglade och bråkade framför TV-kamerorna. Då banbrytande TV som sen kom att bli vardagsmat. För att fira 10-årsjubileumet utav den här pionärssåpan har programledaren Robert Aschberg bestämt sig för att tillägna hela sin talkshow som sänds på måndag åt just Baren. Här tar han bland annat reda på hur det egentligen gick sen för deltagarna. Och så blir det förstås en återblick på några av de mest klassiska ögonblicken. Som när deltagarna gästades av ingen mindre än regissören Torsten Flink under säsong 5. Ett på många sätt oförglömligt stycke dokusåpa-historia. Hallå? Jag byter pjäs. Vad sa du? Jag byter pjäs med. Tack. Jag byter pjäs med. Nej, vi får det där. Ja. Det är för inget bra. Ja. Vi är fader lite. Kan vi inte göra mycket med rena ormar och ålder? Ja, rena ormar och ålder. Försök att känna er egen tyngd. Alltså låt arslet, det ena skinkan träffa ut åt ena hållet, det andra åt andra, så det från analen upp till hålfästet, va? I ett jävla rör, va? Långsamt, Christian. Vänd dig upp. Vänd dig upp. Titta vad henne gör. Ja, det är 22! Nej. 22! 22! 22! Ja, ja, visst. Jo, jag skulle vilja... Strax! Jag kan ta min. Okej, här. Ja. Det är svinkallt så här, alltså. Jag hatar det så här. Titta på varandra, andas. Var lika jävla slappig som filen. Nej, det finns ingenting att försvara längre. Tess. Nej, Tess.